Naglito yan. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, häng dig på så släpp din bara i. Bara bastu, vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, häng dig på så släpp din bara i. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma igen. Snyt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, häng dig på så släpp din bara i. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, häng dig på så släpp din bara i. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Thank you so much! Thank you! Thank you so much! Thank you! Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna.